Sjö. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Förvänta. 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 Först. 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 Tandkräm. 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 Inuti. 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 Snart. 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 Låna. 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 Pengar. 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 Salt. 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 Sjö. Sjö. Dela upp. Dela upp. Förvänta. Förvänta. Först. Först. Tandkräm. Tandkräm. Inuti. Inuti. Snart. Snart. Låna. Låna. Pengar. Pengar. Salt. Salt. Publik. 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 Ljus. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Mellan. Mellan. Mellan.
Mellan. Hata. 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 Ingång. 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 Palats. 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 Storlek. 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 Fröken. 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 Jord. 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 Publik. Publik. Ljus. Ljus. Lägga märke till. Lägga märke till. Mellan. Mellan. Hata. Hata. Ingång. Ingång. Palats. Palats. Storlek. Storlek. Fröken. Fröken. Jord. Jord. Århundrade. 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 Spika. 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 Vänta. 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 För. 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 Trevlig. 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 Försäljning. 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 Grov. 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 Upprörd. Upprörd.
Upprörd. Upprörd. Paraply. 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 Huvudvärk. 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 Århundrade. Århundrade. Spika. Spika. Vänta. Vänta. För. För. Trevlig. Trevlig. Försäljning. Försäljning. Grov. Grov. Upprörd. Upprörd. Paraply. Paraply. Huvudvärk. Huvudvärk. Rik. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Någonstans. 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 Ärliga. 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 Tur. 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 Verka. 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 Undra. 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 Fortfarande. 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 Lim. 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 Högljudd. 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 Rik. Rik. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Någonstans.
Någonstans. Ärliga. Ärliga. Tur. Tur. Verka. Verka. Undra. Undra. Fortfarande. Fortfarande. Lim. Lim. Högljudd. Högljudd. Få. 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 Tå. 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 Marsch. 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 Film. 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 Skrika. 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 Någonsin. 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 Bra. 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 Sten. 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 Öva. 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 Examen. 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 Få. Få. Tå. Tå. Marsch. Marsch. Film. Film. Skrika. Skrika. Någonsin. Någonsin. Bra. Bra. Sten. Sten. Öva. Öva. Examen. Examen.
Sopa. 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 Bättre. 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 Lyckönskan. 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 Ämne. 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 Funde. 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 Excitera. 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 Några. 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 Ge. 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 Olja. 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 Tur. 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 Sopa. Sopa. Bättre. Bättre. Lyckönskan. Lyckönskan. Ämne. Ämne. Funde. Funde. Excitera. Excitera. Några. Några. Ge. Ge. Olja. Olja. Tur. Tur. Skörda. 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 Klart. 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 Utanför. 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 Genom. Genom. Genom.
genom fält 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 även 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 innehålla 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 skjuta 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 endast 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 utbyta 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 skörda skörda klart klart utanför utanför genom genom fält fält även även innehålla innehålla skjuta skjuta endast endast utbyta utbyta fasten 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 redan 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 arg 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 bli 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 tunga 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 fruktansvärd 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 uttrycka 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 magont magont
Magont. Magont. Se. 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 Stad. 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 Fastan. Fastan. Redan. Redan. Arg. Arg. Bli. Bli. Tunga. Tunga. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Uttrycka. Uttrycka. Magont. Magont. Se. Se. Stad. Stad. Mitten. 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 Perfekt. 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 Slott. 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 Fylla. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Lopp. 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 Tryck. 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 Ganska. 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 Fjärde. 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 Mitten. Mitten. Perfekt. Perfekt. Slott.
slott. Fylla. Fylla. Därför att. Därför att. Skulle kunna. Skulle kunna. Lopp. Lopp. Tryck. Tryck. Ganska. Ganska. Fjärde. Fjärde. Stå. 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 Dubbelt. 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 Försiktig. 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 Också. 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 Riva. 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 Ingen. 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 Under. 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 Argumentera. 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 Blod. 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 Betyda. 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 Stå. Stå. Dubbelt. Dubbelt. Försiktig. Försiktig. Också. Också. Riva. Riva. Ingen. Ingen. Under. Under. Argumentera. Argumentera. Blod. Blod. Betyda. Betyda.
Probert. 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 Stånd. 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 Nämna. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Varje. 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 Vissa. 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 Hylla. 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 Semester. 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 Galen. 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 Metall. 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 Probert. Probert. Stånd. Stånd. Nämna. Nämna. Gifta sig. Gifta sig. Varje. Varje. Vissa. Vissa. Hylla. Hylla. Semester. Semester. Galen. Galen. Metall. Metall. Gym. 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 Flera. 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 Datum. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder.
Ha sönder. Dölj. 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 Spara. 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 Garderob. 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 Fjärdedel. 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 Pris. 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 Höra. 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 Gym. Gym. Flera. Flera. Datum. Datum. Ha sönder. Ha sönder. Dölj. Dölj. Spara. Spara. Garderob. Garderob. Fjärdedel. Fjärdedel. Pris. Pris. Höra. Höra. Nysa. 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 Skatt. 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 Företag. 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 Användbar. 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 Mening. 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 Skylt. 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 Annorlunda. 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 Kasta. Kasta.
Kasta. Kasta. Tidning. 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 Mod. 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 Nysa. Nysa. Skatt. Skatt. Företag. Företag. Användbar. Användbar. Mening. Mening. Skylt. Skylt. Annorlunda. Annorlunda. Kasta. Kasta. Tidning. Tidning. Mod. Mod. Omfattande. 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 Vandring. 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 Baseball. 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 Tallrik. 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 Maskin. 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 Marknadsföra. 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 Golv. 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 Fälg. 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 Schema. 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 Växa. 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 Omfattande. Omfattande. Vandring. Vandring. Baseball.
baseball, tallrik, tallrik, maskin, maskin, marknadsföra, marknadsföra, golv, golv, följ, följ, schema, schema, växa, växa, linje, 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 privat, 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 varg, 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 rörelse, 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 cirkus, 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 ljuv, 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 teater, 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 förklara, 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 tillräckligt, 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 andra, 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 linje, linje, privat, privat, varg, varg, rörelse, rörelse, cirkus, cirkus, ljuv, ljuv, teater, teater, förklara, förklara, tillräckligt, tillräckligt, andra, andra,
Maj. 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 Yr. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Rädsla. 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 Föredra. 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 Populär. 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 Ignorera. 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 Olycka. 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 Packa. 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 Kära. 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 Maj. Maj. Yr. Yr. I alla fall. I alla fall. Rädsla. Rädsla. Föredra. Föredra. Populär. Populär. Ignorera. Ignorera. Olycka. Olycka. Packa. Packa. Kära. Kära. Förstå. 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 Sjätte. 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 Burk. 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 Tyst. Tyst. Tyst.
Tyst. Vänlig. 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 Välja. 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 Djungel. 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 Hantera. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Kinesisk. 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 Förstå. Förstå. Sjätte. Sjätte. Burk. Burk. Tyst. Tyst. Vänlig. Vänlig. Välja. Välja. Djungel. Djungel. Hantera. Hantera. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Kinesisk. Kinesisk. Bubbla. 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 V. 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 Traditionell. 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 Behöver. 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 Fly. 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 Tabell. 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 Förvirra. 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 Smak. Smak.
Smak. Smak. Kommer. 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 Vad. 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 Bubbla. Bubbla. V. V. Traditionell. Traditionell. Behöver. Behöver. Fly. Fly. Tabell. Tabell. Förvirra. Förvirra. Smak. Smak. Kommer. Kommer. Vad. Vad. Tung. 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 Basketboll. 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 Konstig. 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 Blåsa. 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 By. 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 Glans. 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 Svänga. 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 Ingenjör. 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 Bära. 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 Fortsätta. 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 Tung. Tung. Basketboll. Basketboll. Konstig.
Konstig. Blåsa. Blåsa. By. By. Glans. Glans. Svänga. Svänga. Ingenjör. Ingenjör. Bära. Bära. Fortsätta. Fortsätta. Förtroende. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reparera. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Postkontor. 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 Sitta. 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 En. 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 Rymden. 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 Läsa. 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 Kram. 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 Förtroende. Förtroende. Reste sig. Reste sig. Reparera. Reparera. Ha på sig. Ha på sig. Postkontor. Postkontor. Sitta. Sitta. En. En. Rymden. Rymden. Läsa. Läsa. Kram. Kram.
Hungrig. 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 Verklig. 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 Näsduk. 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 Tillhöra. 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 Korrekt. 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 Mäta. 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 Tidigt. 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 Form. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Historia. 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 Hungrig. Hungrig. Verklig. Verklig. Näsduk. Näsduk. Tillhöra. Tillhöra. Korrekt. Korrekt. Mäta. Mäta. Tidigt. Tidigt. Form. Form. Känna till. Känna till. Historia. Historia. Choklad. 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 Tråkig. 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 Berättelse. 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 Vaken. Vaken. Vaken.
Vaken. Utan. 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 Smärta. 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 Rädd. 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 Så. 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 Kopia. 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 Eftersom. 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 Choklad. Choklad. Tråkig. Tråkig. Berättelse. Berättelse. Vaken. Vaken. Utan. Utan. Smärta. Smärta. Rädd. Rädd. Så. Så. Kopia. Kopia. Eftersom. Eftersom. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Vana. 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 Cirkel. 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 Mål. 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 Bit. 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 Himmel. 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 Samla. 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 Dubbel. Dubbel.
Dubbel. Dubbel. Ovan. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Vana. Vana. Cirkel. Cirkel. Mål. Mål. Bit. Bit. Himmel. Himmel. Samla. Samla. Dubbel. Dubbel. Ovan. Ovan. Ö. Ö. Grotta. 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 Elfte. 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 Vilja. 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 Viktig. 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 Tillsammans. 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 Dessa. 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 Hav. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Damm. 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 Om. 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 Grotta. Grotta. Elfte. Elfte. Vilja.
Vilja. Viktig. Viktig. Tillsammans. Tillsammans. Dessa. Dessa. Hav. Hav. Glömma bort. Glömma bort. Damm. Damm. Om. Om. Plocka. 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 Potatis. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Åttonde. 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 Lyssna. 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 Detta. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Kort. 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 Dinosaurie. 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 Sjukhus. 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 Plocka. Plocka. Potatis. Potatis. Vem som helst. Vem som helst. Åttonde. Åttonde. Lyssna. Lyssna. Detta. Detta. Ansluta sig. Ansluta sig. Kort. Kort. Dinosaurie. Dinosaurie. Sjukhus. Sjukhus.
Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Äventyr. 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 Dålig. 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 Spricka. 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 Kontanter. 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 Högt. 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 Universitet. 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 Kvalitet. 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 Gåva. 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 Ordbok. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Äventyr. Äventyr. Dålig. Dålig. Spricka. Spricka. Kontanter. Kontanter. Högt. Högt. Universitet. Universitet. Kvalitet. Kvalitet. Gåva. Gåva. Ordbok. Ordbok. Makt. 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 Arbete. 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 Lära. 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 Sätt. Sätt. Sätt.
Generad. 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 Föra. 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 Slips. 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 Skynda. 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 Dagligen. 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 Granne. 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 Makt. Makt. Arbete. Arbete. Lära. Lära. Sätt. Sätt. Generad. Generad. Föra. Föra. Slips. Slips. Skynda. Skynda. Dagligen. Dagligen. Granne. Granne. Trubbig. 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 Språk. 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 Runt. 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 Passera. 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 Klättra. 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 Kattunge. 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 Dator. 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 Spridning. Spridning. Spridning.
Spridning. Hitta. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Trubbig. Trubbig. Språk. Språk. Runt. Runt. Passera. Passera. Klättra. Klättra. Kattunge. Kattunge. Dator. Dator. Spridning. Spridning. Hitta. Hitta. Stiga på. Stiga på. Helikopter. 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 Krypa. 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 Mest. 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 Gone. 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 Mörk. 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 Huvudstaden. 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 Fel. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ont. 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 Värdefulla. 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 Helikopter. Helikopter. Krypa. Krypa. Mest. Mest.
Garn. Garn. Mörk. Mörk. Huvudstaden. Huvudstaden. Fel. Fel. Ha kvar. Ha kvar. Ont. Ont. Värdefulla. Värdefulla. Tjuv. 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 Bad. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Förlåta. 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 Sådan. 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 Vägra. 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 Skala. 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 Komisk. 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 Svår. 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 Som. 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 Tjuv. Tjuv. Bad. Bad. Bortsett från. Bortsett från. Förlåta. Förlåta. Sådan. Sådan. Vägra. Vägra. Skala. Skala. Komisk. Komisk. Svår. Svår. Som. Som. Återställa.
Återställa. Återställa. Återställa. Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Bekväm. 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 Vägg. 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 Insekt. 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 Blockera. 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 Skillnad. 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 Klaga. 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 Måste. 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 Vår. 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 Återställa. Återställa. Delta i. Delta i. Bekväm. Bekväm. Vägg. Vägg. Insekt. Insekt. Blockera. Blockera. Skillnad. Skillnad. Klaga. Klaga. Måste. Måste. Vår. Vår. Hosta. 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 Elev. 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 Bild. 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 Medicin. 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 Medicin.
känd, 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 sur, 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 sur. Strejk, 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 strejk. Utländsk, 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 utländsk. Respekt, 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 respekt. Gräs, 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 gräs. Hosta, hosta. Elev, elev. Bild, bild. Medicin, medicin. Känd, känd, sur, sur, strejk, strejk, utländsk, utländsk. Respekt, respekt. Gräs, gräs. Olika, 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 olika. Tillförsel, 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 tillförsel. Segla, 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 segla. Säck, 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 säck. Antingen, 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 antingen. Ensam, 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 ensam. Skapa, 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 skapa. Förlåtelse, förlåtelse, förlåtelse,
Förlåtelse. Ögonblick. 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 Blyg. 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 Olika. Olika. Tillförsel. Tillförsel. Segla. Segla. Säk. Säk. Antingen. Antingen. Ensam. Ensam. Skapa. Skapa. Förlåtelse. Förlåtelse. Ögonblick. Ögonblick. Blyg. Blyg. Kök. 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 Bita. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Dra. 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 Klass. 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 Fixera. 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 Bland. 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 Strand. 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 Tjäna. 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 Läsa. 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 Kök. Kök. Bita. Bita. Tecknad serie. Tecknad serie.
dra, dra, klass, klass, fixera, fixera, bland, bland, strand, strand, tjäna, tjäna, läsa, läsa, hammare, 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 favorit, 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 snälla du, snälla du, snälla du, snälla du, jordnöt, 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 kust, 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 lugna, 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 högskola, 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 fred, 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 spendera, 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 spindel, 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 hammare, hammare, favorit, favorit, snälla du, snälla du, jordnöt, jordnöt, kust, kust, lugna, lugna, högskola, högskola, fred, fred, spendera, spendera, spindel, spindel, par,
par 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 dåtid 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 nervös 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 ambulans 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 sylt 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 snabbt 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 hårkan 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 intressant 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 farlig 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 par par dåtid dåtid nervös nervös ambulans ambulans sylt sylt snabbt snabbt hårkan hårkan intressant intressant farlig farlig varför varför varför? Varför? Mot. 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 Mirakel. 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 Flytta. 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 Flytta.
Önskar. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Aldrig. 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 Ängel. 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 Solig. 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 Sinne. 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 Varför? Varför? Mot. Mot. Mirakel. Mirakel. Flytta. Flytta. Önskar. Önskar. En gång. En gång. Aldrig. Aldrig. Ängel. Ängel. Solig. Solig. Sinne. Sinne. Låt. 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 Begränsa. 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 Massa. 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 Här. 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 Räkna. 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 Dött. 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 Halv. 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 Dikt. Dikt. Dikt.
Dikt. Något. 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 Uppskatta. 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 Låt. Låt. Begränsa. Begränsa. Massa. Massa. Här. Här. Räkna. Räkna. Dött. Dött. Halv. Halv. Dikt. Dikt. Något. Något. Uppskatta. Uppskatta. Krona. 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 Ofta. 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 Korkad. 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 Höja. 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 Tillåta. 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 Repa. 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 Steg. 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 Förmån. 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 Tal. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Krona. Krona. Ofta. Ofta. Korkad. Korkad.
Höja. Höja. Tillåta. Tillåta. Repa. Repa. Steg. Steg. Förmån. Förmån. Tal. Tal. Mycket liten. Mycket liten. Schack. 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 Liv. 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 Allmän. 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 Sova. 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 Både. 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 Bygga. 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 Rulla. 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 Vetenskap. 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 Skall. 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 Rusa. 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 Schack. Schack. Liv. Liv. Allmän. Allmän. Sova. Sova. Både. Både. Bygga. Bygga. Rulla. Rulla. Vetenskap. Vetenskap. Skall. Skall. Rusa. Rusa. Klot.
klot, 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 bredvid, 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 bredvid. Bakom, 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 lägga, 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 lägga. Kapten, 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 kapten. Ytterligare, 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 ytterligare. Badrum, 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 badrum. Införa, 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 införa. Spela in, spela in, spela in, spela in. Resa, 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 resa. Klot, klot, bredvid, bredvid, bakom, bakom, lägga, lägga. Kapten, kapten. Ytterligare, ytterligare. Badrum, badrum. Införa, införa. Spela in, spela in. Resa, resa. Duktig, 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 duktig. Billig, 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 billig. Annan, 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 annan. Feber, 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 feber.
Flitig. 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 Säga. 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 Oförskämd. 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 Problem. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Trött. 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 Duktig. Duktig. Billig. Billig. Annan. Annan. Feber. Feber. Flitig. Flitig. Säga. Säga. Oförskämd. Oförskämd. Problem. Problem. Hålla med. Hålla med. Trött. Trött. Tror. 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 Fyra. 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 Jobb. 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 Slät. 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 Övergångsställe. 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 Unge. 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 Låta. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig.
Dela med sig. Önskan. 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 Matvaror. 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 Tror. Tror. Fyra. Fyra. Jobb. Jobb. Slät. Slät. Övergångsställe. Övergångsställe. Unge. Unge. Låta. Låta. Dela med sig. Dela med sig. Önskan. Önskan. Matvaror. Matvaror. Utsökt. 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 Vård. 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 Motsatt. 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 Hoppa. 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 Tro. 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 Ingenting. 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 Orsak. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Egen. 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 Offentlig. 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 Utsökt. Utsökt. Vård. Vård. Motsatt. Motsatt.
Hoppa. Hoppa. Tro. Tro. Ingenting. Ingenting. Orsak. Orsak. Handla om. Handla om. Egen. Egen. Offentlig. Offentlig.